Ja, då är det dags för en ny Barberaren i Sevilla här på Kungliga Operan. Rossinis opera, den hade premiär i Rom 1816 och då var Rossini 23 år gammal. Och han hann skriva 40 operor innan han vid 37 års ålder bestämde sig för att inte skriva några fler operor. Utan då drog han sig tillbaks och levde lugnt i Paris. 1825 så hade Barberaren svensk premiär här i Stockholm, på Stockholmsoperan. Och senast vi gjorde en ny uppsättning här var 1998. Och det blir alltså 26 år sedan om jag räknar rätt. Men nu har vi äntligen en helt ny uppsättning av Barberaren i Sevilla. Då har jag det konstnärliga team som är bakom den här nya uppsättningen av Barberaren i Sevilla. Så kul att ni är här. Scenografen Julia Przedmojska, kostym och mask Lena Lindgren och regi och ljus Linus Fällbom. Linus och Lena, ni har ju varit här flera gånger förut. Du har varit här jättemånga gånger förut. Och Julia, det är första gången som du är här på plats. Yes. Superkul. Jätteroligt. Ja. Ja, vad ska vi säga nu här om den här operan? Alltså den ligger på 4:e plats på vår lista, topp 10-lista. Och under spelperioden så kommer den här uppsättningen att passera 1000 föreställningar. Så den är populär. Varför tror ni att den är så populär? Vad säger du, Linus? Ja, därför att den är så fruktansvärt bra. Det är ett sånt fantastiskt verk. Det är ett mästerverk i alla dess betydelser. Musiken är makalös, det är medryckande. Det stormar över den. Varje gång jag lyssnar på den, jag har hört det tusentals gånger genom hela livet och blir aldrig trött på den. Och det som man hör är en enormt inspirerad människa bakom pennan, höll jag på att säga. Som bara, det är så ofattbar inspiration som bara ett sånt liv som rinner genom hela verket från början till slut. Så att jag blir lycklig bara jag hör första tonerna. Och sen slutar det ju aldrig. Så att det är en hit från början till slut. Och sen är det ju musiken då såklart. Men sen är ju storyn också något som folk uppenbarligen kan ta till sig år efter år. Århundrade efter århundrade. Och det säger också någonting. Att det finns karaktärer vi tycker om och karaktärer som vi blir ledsna av när det går dåligt för dem. Vi blir glada när det går bra och vi skrattar åt de som ska skrattas åt och sådär, och åt oss själva när vi ser våra liv speglas i karaktären och sådär. Så att det är inte dugg konstigt tycker jag. Nej. Du var inne på det här med musiken och jag tror att hade vi inte haft Rossinis musik så tror jag kanske ändå inte att den här operan hade blivit en sån klassiker som den är. Han måste ha varit väldigt inspirerad när han skrev den. Och precis som du säger, man får ju energi när man hör den. Och nu är ju inte någon av er musikaliskt ansvarig för den här föreställningen, men jag menar ändå måste musiken vara en väldigt bra motor eller inspiration för arbetet. Alltså, hur har ni tagit er an det här? Eller på vilket sätt har musiken inspirerat er? För mig har det handlat jättemycket om att hitta karaktärerna. Att alla är så aggressiva. Roligt sätt. Och vilket också har gjort valet av estetik väldigt... Det var så tydligt redan från början vad det här handlar om. Och sen kunna leverera karaktärer som ändå är så rena fast de är arketyper. Så att man som publik vill ta in dem fast de är elaka. Eller, så det där har ju musiken givit jättemycket med den energin som den kommer med. Mm. Och ni har ju utgått väldigt mycket från den här klassiska teaterformen i Italien, den commedia dell'arte. Och på vilket sätt, alltså i kostymerna är det jättetydligt, men Julia, alltså på vilket sätt har det påverkat hela tänket här? Nej, men jag tror att grunden ligger någonstans i en gatuteater som kommer från commedia dell'arte-traditionen. Och sen så tror jag att vi har arbetat just mycket med så här, hur skapar man en liten teater inne i den stora teatern? Och hur skapar man en scen som, det är ju ett ganska litet antal personer som spelar, och hur gör man en scen, alltså skådeplats för de här
personerna som ska röra sig i ett liksom fantastiskt tempo från början till slut. Och det ska liksom inte stanna upp någonstans vid några stora dekorbyten. Eller det ska flyta på helt enkelt i ett tempo. Och så det är både musikaliskt men också ur den liksom komediella traditionen som man jobbar med det här tempot. Och det ska liksom gå genomsyra både karaktärerna och dekoren och kostymerna och regin. Så att det är väldigt sammansvetsat från början till slut, skulle jag säga, hur vi har jobbat. Mm. Och du har ju nämnt när vi började repetera att du har vissa inspirationskällor till hur du har tänkt kring regin också. Ja, men precis. Och jag såg en uppsättning för, kan vara 30 år sedan, 25 i alla fall, på Dramaten, ett gästspel från Piccolo Teatro i Milano, av en uppsättning av Arlecchino av Giorgio Strehler som regisserade den. Och det var en klassisk commedia dell'arte-föreställning på smattrande italienska. Det var ett fruktansvärt tempo. Den var jättelång, 3 timmar drygt, och det gick ett hejdundrande tempo med, och precis så klassiskt som den kan vara, med masker och alla de här typiska rörelsemönstren och så vidare. Och det var makalöst bra. Jag var helt golvad. Så det är en stor del av det. Och anledningen till att vi inspireras av den här uppsättningen, det är ju för att operan är ju så tydligt tar ju avstamp i komediaformen, precis som förlagen till operan, som är ju en pjäs av Beaumarchais, som ju också har tydliga drag av komedian. Så att, det är ganska naturligt att titta ditåt, så att säga. Sen skadar det inte att man tycker om formen också, så att säga. Nej. Men man har ju sett en del sådana här, vad kallas det för? Ja, tryck eller liksom etsningar av just commedia dell'arte figurer, och de är alltid svartvitt. Har du också tittat på några sådana? Jag tittar på. Det var jag. Men framförallt så har jag tittat på någon form av, alltså, jag började med att titta på komediafigurerna och liksom de tydliga karaktärerna, men sen gick jag in i också en clown, alltså resande cirkus, alltså där vi också pratar scenografin, eller tivoli liksom. Och bilder från, jag skulle säga, historiska clowner. Och vilken liksom, enkelhet och glädje som det finns att jobba med svartvitt. Med tydliga mönster. Det finns en enkelhet i det som jag har hittat. Och det vill jag liksom också jobba med, det svartvita, för att inte göra det så komplicerat. Nej. Är det här bara en komedi? Ja, alltså det skulle jag nog säga. Men man kan ju säga så här, en av de mest grundläggande liksom, idéerna till hela det här projektet är att det är den här pjäsen som operan bygger på är den första delen i en trilogi av pjäser. Där pjäs nummer 2 är också en ganska bekant opera som heter Figaros bröllop. Så att i förlängningen kan man säga att det här är ju första delen av de 3, och den här är ju ganska lätt. Det går ganska bra. Problemen är inte jättestora. Liksom. Greven vill gifta sig med Rosina. Hon vill gifta sig med honom. Sen är det lite problem på vägen, så löser de dem och så får de varandra i slutet. Det är inte så värst mycket svårare än så. Så att jag skulle nog säga ja, det är en komedi. Med så att säga incitament till framtida konflikter. Och liksom även det stora revolutioner och krig och motsättningar politiskt, och liksom det stora perspektivet, men även mellan människorna i det mindre mellanmänskliga perspektivet. Så att det här är ju startskottet, så att säga. Så att vi kommer ju fördjupa oss i förlängningen mot det som blir svårare och besvärligare och jobbigare. Det där med att leva liksom, med varandra. Och vi kanske inte tänker på det idag. Nu är inte det här med stora frågor, alltså det här med kvinnans frigörelse. Jo, det kan det ju vara fortfarande på många ställen, men inte på det sättet som det är för Rosina i den här operan. Och 1816 så såg det ju ut på ett visst sätt för kvinnor, men också för olika klasser och så vidare. Och det finns ju ändå en inbyggd kritik i Beaumarchais pjäs. Även i Barbieri så vill jag även bli mer i Figaros bröllop. Och det är lite intressant att samtidigt som Napoleon håller på och härjar på sina slagfält och Beethoven skriver sina symfonier, så skriver Rossini det här. Liksom. Det finns, tycker jag i alla fall, lite allvar. Absolut, och på sin tid var det ju subversivt. Alltså, om man ser det som en spegel av den tiden man kom fram i, så är det ju absolut subversivt att en karaktär som Figaro och en kvinna lurar
de här liksom ståtliga herrarna. Så men det är klart att man ser det med våra moderna ögon, så upplever man det på ett annat sätt, och då är det mycket lättare att ta till sig komedin. Och för övrigt så behöver man inte förstå heller, tror jag, historien helt och hållet, eller förstå texten, för att man uppfattar de stora dragen så tydligt. Att man kan, jag minns att när jag såg den som barn så hade jag ju väldigt lätt att ta till mig den här, och tyckte den var fruktansvärt rolig. Liksom i de här bitarna, särskilt när Dr. Bartol och Dr. Basilia kommer in och när han inte vill gå ut. Och det liksom finns ju något för alla där. En jättebra familjeföreställning, tycker jag. Det är det som är roligt när jag tänker på parallellen till Charlie Chaplin, som är också en komedieinspirerad karaktär. Han gjorde på film och sådär. Att det är ju, apropå att man ser det som barn, så är det så att säga bara roligt. Men ser man filmerna som vuxen så förstår man mycket större politiskt sammanhang. Att bakom det här snubblandet och ramlandet och någon knasig polis som kommer in och slår någon i huvudet med en batong, så blir det mycket mer ett större politiskt allvar i det som man inte riktigt uppfattar som barn. Så ser man bara det komiska. Och det här är ju, du är ju inne på det här nu, men det här är ju faktiskt början på en trilogi här på Kungliga Operan. Och det här är då Barberaren, och det är ju då Beaumarchais tanke från början. Sen kommer Figaros bröllop. Den har ni redan börjat förbereda, kan man säga. Och sen så ska det förhoppningsvis komma också en tredje del. Ja. Men vad har det här ställt för krav? Jag tänker kanske på scenografen här, för nu ska du göra och även naturligtvis kostymer och så, men du ska göra en scenbild som ska funka för liksom kanske 3 delar då. Hur har du tänkt då? Jag har inte tänkt klart helt kanske, men vi har ju vissa förutsättningar som vi jobbar med, och det är också därför vi har gjort ett hus. Alltså vi har gjort den här teatermaskinen till ett hus, eftersom alla historierna här i den här trilogin utgår från hemmet och hemmets hjärta och familjen. Så har vi byggt in oss i en hussymbol. Och sen hoppas vi att den här då ska kunna utvecklas och bli helt fantastisk på 3 olika sätt. Ja, det är fascinerande att se det här huset. Ja, jag tänker också på komplexitet som man kanske ser tydligare om man tittar på det igen eller om man blir äldre, apropå Chaplin och Barberaren och så vidare, att vi har en 3-stegsraket. Vi ska berätta 3 berättelser, och vi utgår från jag är så förtjust i teater som uppstår ur ingenting, att vi börjar på en tom scen och så trollar vi fram den här lådan, och den innehåller allting vi behöver för de här 3 berättelserna. Så det är en förutsättning som vi har hittat på. Sen visar det sig att den ger ringar på vattnet och blir lite lämplig om vi ska ut ur Kungliga Operan för renovering och sådär. Då ger det ringar på vattnet dit. Det ger också någon slags, för mig i alla fall, tankar om vad det här gamla huset betyder och vad det är och vad som har ekat i dess väggar tidigare. De här historiska fakta om Barberaren, alla som har spelat och så vidare. Det finns ju här i sammeten och i guldet. Liksom. Det har ju studsat här mellan väggarna förut, och nu är vi här och fortsätter eka och så vidare. Så det finns massa tankar som spinner loss från det också. Den tomma spelplatsen som plötsligt uppstår enormt mycket liksom, komplex flera berättelser i det där som förmerar sig och sådär. Så det ger många fortsatta tankar, hoppas jag alltid på. Att det ska liksom inte vara så glasklart för alla från början. Nej, precis. Lena, alltså jag förstår att du kanske inte vill avslöja precis hur kostymerna kommer att förändras. Men jag antar att ni kommer lämna det här komedien eller arten-spåret kanske. Ja, ledande fråga. Det var väl tanken. Ja. Och precis som att det finns en slags naivitet i den här, naivitet och framtidstro kanske i Barberaren, så i nästa föreställning så går vi in på mer större problem där man också måste kunna vara närmare karaktärerna och att de har flera sidor att titta från, att synas från. Så det kommer bli en förändring. Ja, det låter bra. Ja, du är ju både regissör och ljusdesigner. Får du nackdelar med det? Nackdelarna är att det blir väldigt mycket att göra så här några dagar före premiären. Så det finns väldigt mycket att titta på, mycket saker att göra och mycket liksom multitasking som det heter på engelska. Och det kan ju bli lite svettigt. Men de stora fördelarna tycker jag är ju att ha
så att säga den verktygslådan som ljus manifesterar i teatersammanhang helt innanför västen, så att säga. Jag vet ungefär vad jag håller på med, oftast i alla fall. Så att jag märker att jag kan... Det gör det mycket lättare, helt enkelt. Det känns som att jag har genvägar till många liksom, beslut och det handlar ju så otroligt mycket om problemlösning, operaregi. Och mycket av de nycklarna har jag redan. För jag jobbar ju oftast som ljusdesigner åt andra regissörer, vilket är enormt roligt och inspirerande också. Men där märker jag att jag hjälper till i mycket liksom, senare i processen för att lösa saker som jag när jag regisserar själv har löst redan innan vi kommer in på repsal. Så att det är den stora fördelen, tycker jag. Det känns som att jag har lite av ett liksom, hemligt vapen. Så att säga, för att jag vet. Jag kan förutse många saker som jag tror eller vet att en regissör som inte är ljusdesigner inte kan göra. Du är alltid överens med din... Alltså, regissör och Linus är alltid överens med din... Nej, inte alltid. Ofta blir det så, men ibland är det ju konfliktfyllt. Ja. Och det är därför som det är härligt att ha bra kollegor med sig i produktionsteamet som kan komma och liksom, hjälpa med åsikter och synpunkter och sådär. För det är svårt att veta. Alltså, man måste ju prova saker också. Liksom, slänga ut saker på scen och titta. Eller ska det vara så här eller så där? Eller ska det vara liksom, den nyansen och den färgen och så vidare. Så det är ovärderligt att inte vara själv. Liksom. Men det är inte så konfliktfyllt. Nej, vad bra. Det låter bra. Ja. Du sa någonting här om att det kan bli ändå lite problem. Alltså, vad har varit de största nöten här att knäcka? Har du liksom råkat ut för det? Kan ni delge oss någonting som har varit lite så här, hur gör vi med det här? Menar du konceptuellt eller rent praktiskt? Du får välja. Ja. Jag tror kanske vi har trasslat in oss själva lite på ett sätt genom att säga att vi ska berätta iscensätta 3 operor med samma scenografi, vilket vi inte menar heller. Men då säger ju många inom en så här stor organisation, toppen, samma scenografi till 3 operor. Det handlar så mycket om logistik och lagringsytor och så vidare. Så vi hamnar lite i vi så att säga har bakbundit oss själva lite grann. Men det är också en stor del av konceptet, tycker jag. Så att jag tycker att det är viktigt att publiken uppfattar det som att alla 3 berättelser springer ur den här lådan som vi trollar fram under overtyren på Barberaren. Sen vill vi ju såklart liksom hänföra publiken så mycket vi kan med alla tillbudstående medel och några till. Liksom. Och då hamnar man ju alltid i liksom budget och tid och allt sånt där. Krångel. Liksom. Sen är det är klart att det är svårt att också berätta en så stor och komplex berättelse med så få medel. Och det är också utmanande, det är också roligt. Och lyckas vi så blir det ju fantastiskt. Jag tycker det finns brev och det finns det är vissa specifika saker det talas om i texten och just att det ska vara roligt och det ska gå fort och sådär. Har ni kunnat hålla reda på alla brev? Nej, det får fortfarande brevfrågor än idag. Det är liksom många personer som ska hålla reda på många brev. Man kan säga allt från rekvisitör till kostymtekniker till regissör. Alla liksom försöker hålla reda på de här breven. Men det är en ganska komisk nöt att knäcka också. Ja. Precis. Förklara alla brev i början. Det är lite lättare än i Figaro. Den frågan kan du få då. Enormt svårt. Jag får börja öva nu redan. Ja, exakt. Men jag tänker det också, jag älskar ju sånt där och ser det ju som en stor plikt att göra det begripligt. Att inte stöka över det, inte säga att men det där fattar ändå ingen. Så vi kör ändå, utan verkligen så här är den här lappen som jag tappade där och då måste du titta bort så att jag kan plocka upp den och då blir det roligt när du, och så vidare. Att man verkligen gör de där liksom, skeendena så tydliga och klara som möjligt för publiken. Det är inte lätt alla gånger men vi jobbar hårt med det. Du har gjort en väldigt rolig inspelning av så här Directors Shortcut, så här, förklara handlingen i Barberaren. Men om vi skulle vara lite seriösa här då, i det här sammanhanget, finns det något budskap i den här operan? Eller?
Vad säger den oss idag? Vad är det för mening med den här operan idag för publiken? För oss? Alltså, det finns ju, Figaro säger mot slutet att i Bricconi ai fortuna in questo mondo konkluderar han hela berättelsen med, som jag tycker så mycket om som replik. Och det vill sammanfattas ungefär som att i vår värld är det dårarna som belönas. Jag tycker så mycket om den för att det går ju att associera till vår tid i allra högsta grad. Så att, men liksom den känslomässiga liksom, kontentan tycker jag är att kärleken segrar, om man ska vara enkel. De får ju varandra. Och Bartolo blir inte så ledsen heller. Han får behålla sin hemgift och det blir inte så dumt för honom heller. Mm. Så att det går ganska bra. Men sen blir det ju jobbigare. Det är det som är så underbart med den här teologikontexten också. Att här är det är ganska enkelt. De är ganska unga som vi var inne på tidigare. Det är inte så svårt. Liksom, det är jättejobbigt att vara ung också. Men liksom, man är kär och det går bra. Man fick det. Men eftertexterna rullar. Filmen är slut. Och sen liksom så blir det komplicerat. I Figaros bröllop blir det jättesvårt att leva och få ihop sina liv och så vidare. Och sen barkar det ännu mer åt skogen i den tredje delen. Ja, men kärleken segrar. Det är väl en bra slutreplik för det här lilla samtalet. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.